Kjesemann, Simon her, og... Hei. Hei, Emil. Og vi kjører inn et... et livet som admin avsnitt, og... I dag skal jeg med meg Emil. Ja, men det her er bare hubben, så det her spiller ingen roll. Så jeg skal vise Emil X, for han har typ aldri vært inne på den innan, tror jeg. Har du det noen gang? Ja, det har jeg, men jeg vet ikke hva dette er, typ. Ok, men vi går inn i X-Play Main, her er den, rakt frem. Ok. Så ja, dette er da en serie der jeg viser, for er nye, så er det en serie der jeg viser min offentlige server X-Play. Ok, så skriv slash spawn, så kan vi møte hverandre. Ja, her har jeg vært en gang, jeg har typ gått rundt her og kollat. Ok, så skal se om jeg hittar deg. Der er du, hei. Ok. Hei. Så, jeg skal forklare for deg hva det her er, så jeg sier at du er en helt ny spelare. Så vi har da två olika server, X-Play, vilket er det her, og så har vi en X-Play PvP som helt enkelt er Kit PvP. Och det här är själva servern där alla är inne och spelar, eller man ska säga. Det andra är mer PvP. Så den består av spelvärlden. Det är liksom vi har parkour, mobbarena, survival games har vi lite. Och vad har vi mer? En PvP arena där man kan ta med sin egna gear som man kan samla. Vi har PvP raid-världen. Den är verkligen, alltså den är inte så många i. Vi kommer att resetta den till 1.7 också nu, så den blir ny. Vi har en resursvärd. Den här resursvärden, varje natt klockan 6 så görs den om, så en ny värld. Så där kan du skaffa resurser, PvP av. Och ja, det är helt Varför enkelt. Varför skriver folk att mitt namn i chatten? Ja, du, för att du är inne. Du har aldrig varit inne innan. Jag skrev hej i chatten. Ja, så här. Upset. Så jag har skrivit nu. Kevin här också, hej. Kevin. Hey. Vänta, okej, vänta. Skriv något i chatten. Oh my god, coolt. Så, nu. Oh, vad coolt. Titta på mitt namn. Oj. Så, vi har också en skyblock-värld. Och där liksom är bara skyblock. Man kan ha en skyblock och spela med sina kompisar. Så, detta är spawn-världen. Det är liksom, man väljer vilken värld man ska gå in i. Och här har vi den mest besökta och den största världen här borta, om du ser. Vad är det för skillnad på denna världen och allt annat? Denna världen... Ja, okay. Du kan claima en plott här för, vad är det? 5000. Som du kan samla genom att köra mobbarena, köpa av andra spelare eller ja, donera till servern eller lite olika grejer. Så jag fick en lagspack här, jag brukar alltid få den här joinar. Så där kom det. Så här claimar helt enkelt folk. Jag ska se var du tog vägen. Claimar... Emil. Mitt internet DC-ade. Okej. Okay. Just det, jag har glömt berätta för er att just nu så är det en stor storm utanför mitt hus. Vänta. Jag ska bara sätta här, Emil. Så där. Nu, den här, idag, så storm utanför mitt hus. Så jag var nyss på träning och jag kom hem från träningen och då gick strömmen. Så jag kom hem, min data var av, allting. Sen några minuter senare gick strömmen igång igen. För det här spelas in på torsdagen och det är just nu en jäkligt stor storm ute. Så, ja. Internetet är nere nu. Sur att strömmen inte är nere. Men vi ses in-game igen, så ja, stanna kvar. Okej, vi är tillbaka nu så är mitt internet uppe igen. Okej, så... det här... Vilken awkward crash. Ja. Det här är markvärlden. Jag brukar säga att den inte är så markvärdig. Men ja, vi här kan man helt enkelt claima en mark. Som ni ser är det en massa mark och jag tror jag ska kolla hur många marker vi har claimade. Vi har 3583 stycken claimade marker. Så det är, vänta, hur många marker kan man claima per person? 5 stycken tror jag det. Ja. Jävlar. Så det är ganska många, så jag brukar bara TP till random folk och in i slash vanish, gör du det med slash vanish, så kan ingen se att du är online förutom jag såklart. Och så kan okay, vi TP till någon. Okej, säg vilken du ska TP till. Alvin understeck Eklund. Som vi ser här är han i sin bas och han har där shops då, om du ser de kisterna där det står högst. Simon, jag kan inte se dig. Nej, jag vet, jag kan inte se det heller. Jag är vanished, så han kan inte se oss heller. Nej, jag vet, men jag trodde man kunde se typ admins och sånt.
Nej, man kan säga mods, men ja. Så om jag öppnar en kista nu, kommer han höra det? Ja, men det är lugnt, det får du göra. Okay. Nej, jag har inte det. Då blir det ju så här gods. Men så. Jag har en bra idé för den här killen här. Kommer, finns det ingen angry wolf man kan spana? Som typ bara attackerar han? Nej, jag tror inte det. Men det vi kan göra är att vi trollar sönder honom med block, brukar jag. Så vi tar lite sten. Och så sen låtsas vi som att det är kossan som gör allting. Ja, han kollar inte. Vänta. Skapa Q. Han kan vända sig om och se två till. Oj, oj, oj. Han bara, what the fuck. Vad skrev han? Kolla, han skrev what the fuck. Vänta, vi borde... Han dödade kossarna. Vänta, vi borde... Vänta, jag lägger ner en record, eller en jukebox här. Med typ lite creepy music. Ja, gör det. Okej, jag är där uppe. Vänta, skapa en spindel. Går det? Nej. Jo, var tar de väg? Nej, det går inte. Fan. Ja, det är inga sådana mobs, nej. Nej. Slemkub går inte heller. Jag fattar inte vad som händer. Nej, han bara, what the fuck? Det är jättemånga, så fort man börjar trolla dem så skriver de, hej Simon, spelar du in Livet som admin, vilket... Så numera vet folk ju att jag spelar in när jag brukar trolla, men... Ska vi ta någon annan och kolla? Det finns... Jag kan visa dig stadens, eller serverns, ett av serverns finaste hus. Jag tar slash warp hus. Simon, jag vet inte var du är någonstans. Slash mellanrum warp hus. Jag ska bara ge Alvin en riktig present. Eller inte, det är någonting farligt, men ja. Jag skrev slash vänster. Hej Alvin, vad fan? Vad gör han? Jag måste se. Han bara går iväg. Hej! Nu ser han mig. Hej! Hej på dig. Han bara, nu springer jag iväg. Så skrev han mitt namn. God morgon. Nu slänger vi snöbollar på han. Okej, vad tog du vägen? Jag är här, jag ser dig. Jag håller en slemkub. Så ta slash warp mellanrumhus. Okej. Okay. Så det här huset tycker jag är ett av det snyggaste på servern. Det är riktigt fint. Det är bredvid också riktigt fint. Så... Ja. Oh, nice. Det här är också riktigt fint enligt mig. Så, ja. Var är detta någonstans? Det är i markvärlden. Jävligt stora marker det fanns här. Jag vet, jag tror det är en donator som har gjort det. De kan claima 10 stycken. Ja, ah, okej. Okay. Eller är det flera stycken som har lagt till varandra på marken kan man också göra. Om typ man har två accounts kan man köpa 5 på ena och 5 på andra och lägga till varandra. Ja, så har de gjort. Ser man här. Så, ja, jag tycker det är jävligt snyggt. Jag tror de fick 30 000 för det här huset. Så det är ganska... Vänta, alltså det finns tävlingar och sånt som man kan vinna typ massa poäng. Ja, alltså det finns en valuta för servern, alltså pengar. Som, ja, 5 000 kostar det att claima en 16x16 mark. Okej, då fattar jag. Så jag kan visa dig spelvärlden, för jag har inte visat dig den. Så ta slash spaven igen. Okej. Okay. Och är du här? Vänta, jag kan gå ur Vanish. Ja, det var en bra idé. Så här är spelvärlden, om du går in i den portalen här. Så här, vi kommer antagligen att göra om spelvärlden. Den här börjar bli riktigt gammal, parkourerna är liksom utdaterade. Det är lika fint som TPC ju. Jag vet, den är riktigt fin. Så vi behöver bygga en ny spelvärld, men ja. Ska samla ihop ett byggargäng och göra det någon gång. Så, du borde importera den där Christmas kalender-grejen. Vilken menar du? Okej, kanske inte. Det kanske inte är speciellt bra för så många spelare. det är en parkour-map. Så här har vi SG-arenorna. Vi kan köra en SG snart. Och här har vi då den mest typ välbesökta på servern. Det är PvP-arenan. Här är alltid folk. Så man kan ta sin egna gear, gå hit och PvP.
Skal se om det henger med der, ja. Så her er... Hva feger vi ser? Ja. Så... Jeg ser ikke sak for meg. Ja, just nu är det inte jättemånga online, klockan är 9:30 nästan. Så jag ser hur många som är inne på hela servern, 84 alltså. Och vi har Space Parkouren, vilket jag tror det kommer dröja tills den öppnar för att... vi ser vad stack du. Jag kommer fan slå ihjäl folk här nu, jävlar. Oh yeah, alla på mig! Jag svarar någon dag. Kom in, grabbar! Kevin! Det där är Kevin. Kevin! Han springer i vägen. Alla försöker döda mig. Du vill ge mig juggernaut. Oh my god, alla hoppar ner! Du vet att man kan ha soups, va? Åh, fan. Det har jag inte. Hjälp! Snart kommer alla de där med som står med värsta diamond-armen. Okej, det här kan du spela bra om. Så, ja, vad finns det mer att visa? Mobbarenorna har inte direkt något att visa. Men vi hade kunnat köra en SG. Så. Ja, det skulle vi kunna göra. TP1.com/TPUHEREXWIS. Så, okej, vänta, vi kan köra... Nuketown kan vi köra, vänta lite. Broadcast. Är det två? Så jag är den. Den tvåa skylten. Så jag ska se om vi kan få in. Så vänta, vad gör man här nu då? Det är SG. Du ska bara försöka bli den sista kvar. Helt enkelt. Så vi väntar på att folk ska komma in. 15 stycken. Så det är Nuketown på kodbanan om du vet. Ja, det vet du. Så det finns kits där fast de kostar pengar. Du kan köpa om du vill. På skylten. Jag vet inte riktigt var du är. Ja, precis det här är om dig. Där, okej. Okay. Så här, bara ta typ ett av varje. För du får, för jag är snäll. Så ta ett av varje. Du ser på skyltarna. Kommer han döda mig nu? Nej, du har 45 sekunder. Ja, okej. Ja, coolt. Kolla, Emil här. Kolla, högerklicka på de här. En gång på varje. Så får du lite grejer. Så. Coolt. Så egentligen kostar det där 50 kronor, men ja, du har unlimited för dig admin. Men köp inte hur mycket som helst. Jag har massa pengar. Ja. Så snart går Grace Period bort, eller med? Så jag tar en styrkebrygd. Nej, jag är inte speciellt med. Det var inte styrka. Vänta, styrka va? Ja, där var det styrka. Ja, nu är det. Där är de. Kom mig. Oj, shit, jag one-shotar. Jag dog. Vänta, är det one-shot? Nej, men det var... Någon hade styrka. Styrkan är faktiskt för OP, vi måste fixa det. Kevin, kom hit! Vänta, jag måste kolla på Emil. TPX, Wiz, GMC. Vänta, kan man sova på lite också? Ja. Vänta, nu blir ljudet jättekonstigt. Ja, det är jävla massa såna här explosioner. Okej, där är någon där, Emil. Okej. Han sprang iväg, vilken gås. jag har ingen strength, gjorde han. Okej, vänta. Vänta, där var poison. Åh, jag fick han! Åh, fy fan! Jag blev skjuten. Jag blev skjuten. Jag tror den där styrkepotion var lite för OP. Ja, jag vet. Den är... Men den kostar egentligen 50 spänn, så... Ja. Fast du bara köpte och köpte. Men nu när liksom vi kör så är det folk som spenderar pengar också. Det brukar inte vara så många som köper kits. Men ja, jag tror att det var allt för den här videon, så... Om ni vill ha mer Emil på X-Play när jag spelar in, så gilla videon och kommentera eller någonting, så var det bra. Och om tågen går imorgon så kommer Emil komma till mig. Yay. Så ni får se några vlogs, kan vi någon stream, så ja. Ja, du måste streama imorgon, fan. Ja, men ja, hejdå. Hejdå. Gilla videon, hejdå.